Ja, då har de blåvita gubbarna kört igång igen efter semesteruppehållet. Och jag är Glenn Hussein och är i stand-in för Sebastian Sundberg som har semester för tillfället. Och vi ska ta tag i ett par gubbar här och lite snack här på kanal 1904. Får vi se vad de säger och vad förutsättningarna för fortsättningen av säsongen blir. Jag är står vi med Tobias Hussein. Tobbe, hur är läget med när det gäller lårskadan? Jo då, det känns helt okej. Det är dags att börja träna för fullt här nu på måndag. Så att, förhoppningsvis kommer det bli bra igen nu. Du kände absolut ingenting eller i boxsidan nu? Det är helt läkt? Ja, förhoppningsvis är det så. Det ska vara helt läkt i alla fall. Det har gått 6-7 veckor sedan det hände. Så att alla tester och alla läkare och sjukgymnaster säger att det ska vara bra nu. Men du har, liksom, jag vet ju själv hur det är när man går på träning och sen så ger man ju aldrig riktigt 100%. Du är inte orolig att det ska liksom, har man en viss oro i skallen när du går och spelar match nu, nästa match du ska spela? Ja, det är klart att man kommer kanske tänka på det lite grann i början, men sen brukar det alltid vara så att man hamnar in i matchen på något sätt och då tänker man inte på det så mycket. Men det är klart att man kommer känna efter lite grann i början, det gör man säkert. Från det ena till det andra, hur har ledigheten varit? Jo då, ledigheten har varit jättebra. Nu har inte jag varit ledig så mycket, jag har varit här och kört och vi som har varit skadade har ju fått träna under ledigheten med, men det har varit helt okej. Det är en golftävling imorgon, har hört. Ja. Vem är det som är bäst där? Jag tror att Hannes Stiller och Niklas Berkeroth ligger bra till i handicap just av spelarna då, så att, men nu vet jag att de Stiller ska vara med där, han ska väl iväg till läkaren eller något, så att jag tror att jag och Robin kommer vinna. Du, jag måste höra, för jag har inte sett dem själv. Det var tydligen två några otroliga jävla mål du gjorde mot Grebbestad. Kan du berätta någonting om det, för jag har inte sett dem? Jag får en långboll från Gustav Svensson som jag tar ner på bröstet. Så kommer min försvarare, så jag låtsas som att jag ska peta den bara rakt. Men så gör jag en kroppsfint, så hänger jag med, så öppnar han benen, så petar den mellan benen. Två steg inåt och sen pang i första krysset. Det låter jävligt bra. Alltså. Ja. Andra då? Andra, det var inte lika spektakulärt. Men jag fick en boll av Kalle som jag får med mig lite turligt som jag vänder upp. Och så petar jag två steg och skjuter i första igen. Men det, även om det är Grebbestad så måste det vara skönt att göra mål alltså, i vilket sammanhang som helst. Alla fotbollsspelare vet det. Är man en offensiv spelare så vill man alltid göra mål. Och det är alltid skönt. Det spelar ingen roll om det är division 8 eller allsvenskan. Nej, nej. Så det är alltid kul. Du, jag tänkte på en annan. Så vad har du liksom för målsättning med säsongen som kommer här nu? Och så står någon idiot bakom mig nyp med örat. Jag vet inte vem det är, men ja. men alltså, vad tror du själv? Jag menar, du kanske inte är ordinarie, men vad är målsättningen för dig själv? Mitt mål inför säsongen var ju att spela mer än vad jag gjorde förra året. Och försöka i alla fall konkurrera. Sen att så de här som är ordinarie, att de känner lite flås i nacken. Att man kanske spelar några matcher från start och successivt tar en startplats i slutet av säsongen. Det var mitt mål i början och det har jag fortfarande. Nu under sommaren vill jag visa verkligen vad jag går för. Och varje tillfälle jag får chansen ska jag visa vad jag går för. Lycka till, hoppas det går jättebra. Tack så mycket. Ha det bra. Thank you. Varsågod. Ni har ju kört några pass här nu sen efter semestern här då. Hur ser det ut? Har gubbarna stabbat till sig lite eller hur har de skötts under semestern? Nej, de har skötts rätt så bra. Nu för tiden så kan man ju kontrollera dem med GPS och pulsklockor. Och man vet ju precis allt vad de gör nästan, va. Så att de har fått en egen träning hemma som de har skött bra. Sen kör vi på lite tuffare än vanligt nu. Skönt, för nu kan man träna lite igen. Innan vi gick på ledighet så hade vi 7 matcher på 21 dagar. Så att det blir svårt att träna då. Så nu när ni har ny gräsmatta på Ullevi, hur tänker ni då? Är det rätta massa lite grann med spelet då efter hur gräsmattan ser ut där? För det har ju inte kunnat gå och spela kanske som ni har velat tidigare. Om vi ska spela bättre fotboll med nu? Ja, när ni har en gräsmatta att spela på med nu. Ja, det blir ju lite lättare på så sätt att vi vill ju spela fotboll. Det är ju faktiskt en produkt som vi står och vi vill att publiken ska komma och se oss och komma tillbaka till nästa match. Och visst är det så, va? Det är en enorm skillnad nu också. Nu har vi fått en träningsplan med gräs på. Så att, det underlättar nu oerhört. Det är som Sixten sa, vi har ju haft en naturlig sandplan, eller naturlig grusplan. Va? Visst har det varit skillnad. Va? Man känner att man åkte ner till Mjällby eller något och så helt plötsligt var det gräs på. Jag tyckte vi spelade bättre fotboll då också, va? Även om det blev 0-0. Så det är klart att vi försöker spela efter förutsättningar. Är alla, eller de flesta, är friska och krya nu, eller hur är det?
Ja, det var en annan fråga. Ja, det är väl lite sådär. Vi har ju lite långtidsskador med vissa gubbar. Men vissa är på väg tillbaks. Bland annat Tobbe, sonen din. Och vi har Erik Lund och Hjalmar skada. Var inte så farlig, så inom 2 veckor så ska han vara tillbaks. Så att, det ser ändå okej ut. Då kan jag bara säga lycka till. Hoppas det går skitbra. Tack, detsamma.